Du har hört det förr, att månadssparande är så himla bra. Men vad är egentligen grejen med det? Och hur gör man för att sätta upp ett månadssparande i fonder? Ska man fortsätta månadsspara även när börsen går ner? Det ska jag prata om i det här avsnittet. Varmt välkommen till Fondskolan med mig, Rebecca. Ett månadssparande i fonder innebär att du väljer en summa, till exempel 500 kronor eller en tusenlapp som dras från ditt konto varje månad och investeras i fonder som du har förvalt. Sen löper det på automatiskt månad efter månad. Jaha, men varför är det så bra att månadsspara? Jo, för det första, vi människor är bekväma. Och det är det här som är så bra med just månadssparande. För när du väl har satt upp det så slipper du tänka på att lägga undan varje månad. Det är helt automatiskt och därför blir sparandet av. För det andra sprider du dina investeringar över tid och köper fondandelar både när börsen går upp och när börsen går ner. När börsen går ner får du fler fondandelar för pengarna, vilket du tjänar på när börsen sen stiger. Och risken för att investera allt när börsen står som högst minskar. Okej, men är det något mer man ska tänka på? Ja, kom ihåg att en liten summa pengar varje månad kan bli mycket på sikt. Och sätt upp olika sparmål. Vad sparar du till? Hur mycket pengar behöver du och när behöver du pengarna? När du vet varför du sparar ökar motivationen och det är lättare att bestämma vilken risk du vill ta. Dessutom blir det lättare att fortsätta spara även i oroliga tider. Sparar du till din första lägenhet, till pensionen eller kanske till barnen? Det viktigaste är att du kommer igång. Okej, men hur sätter man upp ett månadssparande? Jo, om du är kund hos oss i Handelsbanken är det enkelt att starta ett fondsparande direkt i vår app. Det tar mindre än 3 minuter. Du går in på Sparguiden i appen. Där väljer du spartid. Du väljer vilken fond du vill investera i utifrån den risk du vill ta. Och hur mycket du vill spara varje månad. Klart! Nu har du satt upp ett månadssparande i fonder. Kommentera gärna vad du vill veta om fonder och prenumerera på vår kanal. Där lägger vi upp massa bra tips och kunskap om privatekonomi och sparande. Vi hörs! Men du Rebecca, var det inte något om risk också? Just det kan du läsa om här. Thank you.